Jag är nog lite för förvirrad i hjärnan. Det som blir, det blir. Alltså, jag har ingen sån uttänkt grej. Däremot med spänningsromaner. Vi måste nästan börja där med en komiker, eller två komiker, som ger ut en roman. Jag vet inte hur pass vanligt det är, sådär, men det är kul. Du har ju gjort det så. Ja, precis, precis. Men om jag vi går... Vide Lindqvist. Ja, just det, just det. Det är så. Och, du har ju varit redaktör och gått igenom manuset ganska noga. Ni har jobbat hårt med den där romanen Fasad, som är ute nu. Och vad är det för skillnad mellan att liksom hålla på redaktöra och gå igenom en roman mot att gå igenom komisk text eller text? En jättestor skillnad. Alltså, det var så nytt för mig i början. För vi kom liksom på själva historien och handlingen tillsammans. Och sen har Johan skrivit, eller först så skrev vi, alltså det var någon dag vi satt på café i Kalmar, så skrev jag ut en av Elisabeth, tänkte skriva ett karaktärskapitel liksom. Eller. Så jag gjorde det. Och sen sa Johan, så han bara, skriver du nu? Jag bara, ja. Han bara, för jag tänker att jag kanske skriver. Att jag, alltså han hade inte läst det något. Det var bara liksom att han hade bestämt sig för att jag tror att det är jag som skriver. Så jag bara, okej. Okay. Ja, det har vi så. Men sen när jag läste han så insåg jag att men det här är ju perfekt. Det här kan jag stå bakom. Alltså du vet, för det är inte alltid, alltså någon kan skriva bra men det kanske inte känns riktigt som man själv. Men det har ju varit en helt annan grej. Alltså jag har ju mycket mer fokus på handling, på karaktärer, på att det ska kännas på ett visst sätt. Snarare än alltså redaktörande. Det är ju svårt att hitta ord för vad allting är. Men vanlig redaktör, hon har ju bara, alltså när hon kom in, Kristin, så var ju hon liksom så här, okej, men vänta. Liksom så här, alltså formattänket och sånt där. Liksom med när ska det stå så här, eller nu har ni använt ett sätt att uttrycka på här, eller ett sätt att bestava någonting på här, och liksom make a decision people, alltså så. Ja. Men så att det blir enhetligt liksom. Ja, så hon var mycket mer så här, men vänta nu, de här, ja, och hon kunde ju säga saker som jag också, du vet så här, vilken ordning ska vara kapitlen och sånt, inte för det, men mitt, alltså det när jag jobbar med, så är det mycket mer den här, känns det här som något den här karaktären skulle göra, eller bryter den här, det här var roligt, men bryter det för mycket mot känslan i resten av boken? Känns det stressat? Alltså du vet, sådana, alltså mycket mer så här, ja, men känslobaserat. Jag är inte kanske så tekniskt. Ja, precis. Men det här med, det är intressant att prata karaktär i boken, att det ska vara enhetligt. Jag menar, när du är på scen, skulle du säga att du är en karaktär då? Jämfört med när du är offstage? Ja. Alltså det är man väl lite... Lite på samma, för det är ju nästan temat för boken också. Man är ju olika personer i olika tillfällen, beroende på vad som krävs av en. Så jag kanske inte ska säga att jag har en karaktär på scen, utan det är med 1, 2, 3, nu går jag in och nu är jag, du vet, då är jag jobbmode. Alltså precis som att vem som helst som går in i liksom ett viktigt möte kanske inte är på samma sätt som om man är hemma hos sin familj. Så att till viss del, ja, jag är ju elakare på scen än vad jag är annars kanske. Ja, just det. Ja. Just det. Det kan vi komma till. Det är jäkligt intressant. Alltså. För finns det skämt, om du, jag menar, du kan ju skriva till den där karaktären i boken och säga att ah, men det här är inte riktigt den karaktären. Kan det vara så när du skriver skämt också? Att, om du skriver ett skämt här, är det där inte riktigt Johanna Hurtig Wagrell på scen? Liksom? Det där är nog bättre för någon annan komiker. Det här måste jag förändra. Ja. Alltså, framförallt när jag försöker skriva så vanliga skämt, sätta på punch. Det lirar sällan. Okay. Det kan ju vara ett bra skämt, men det, liksom, det funkar inte. Du måste ju lira med den man är på scen. Typ. Har du något exempel där på något skämt som är bra, men som inte du kan dra? Ja, men alltså, jag har testat ett tag, alltså några gånger nu, som bara är så här, nej men det funkar inte. Som bara typ handlar om att jag pratar om... Det är egentligen typ som en callback-grej, men jag pratar om att jag förut dejtade en kille som hade liksom en penis som gick inåt. Och så här. Och prata om det lite. Och sen liksom prata om att så här, killar måste tycka att det är jobbigt när tjejer pratar om deras penis med varandra. För det gör vi ju liksom. Och så pratar vi med publiken lite om det. Och så är jag så här, men då får ni tänka hur, alltså, om det är jobbigt för era killar.
när vi tjejer pratar om hela pjänsen, då får ni tänka på hur det känns för Niklas Karlsson som ändå hade den här pjänsen som gick inåt, för jag har ju pratat med honom, alltså du vet, sådär. Ja. Men jag tycker att det är kul att man tror kanske att jag ska säga att tänk på hur det känns för oss tjejer när ni bla bla bla, ja, men skämtet är då att det var bara om han som hade penis som gick inåt igen. Och liksom, alltså det är väldigt enkelt, vet, throwaway grej. Mm. Men det funkar inte. Det blir för konstruerat liksom. Ja. Konstruerade skämt kan ju verkligen vara jättebra. Men jag kan inte riktigt med det. Skulle det funka för en annan komiker menar du? Det tror jag. Mm. Det tror jag. Alltså inte om jag berättar som jag gjorde nu. Det måste ju vara som en callback-grej senare liksom. Man får ju dela upp det. Men nej, det för mig funkar det inte. Jag tänkte på en grej. När jag brukar inte coacha komiker så mycket. Men jag coachar så jäkla många romaner. Och när jag... Alltså när jag coachade några nybörjarkomiker här på Gasta för några veckor sedan så tänkte jag, men fan, så det här är ju som en berättelse. Mm. Stand-up är ju också en berättelse. Liksom, att du ska, jag menar, i en roman ska du liksom hålla och där kommer vändpunkten. Liksom. Mm. Och det tycker jag är samma sak i en stand-up. Att du ska hålla dem lite. För att jag tänkte att många nybörjarkomiker här som jag såg var så här att de slängde in punchline för tidigt liksom. Ja. Istället för att bygga upp. Mm. Är det någonting så här som du har tänkt på när ni kör? Nej, men jag har inte sån, alltså jag är nog lite för förvirrad i hjärnan. Det som blir, det blir. Alltså jag har ingen sån uttänkt grej. Däremot med spänningsromaner. Där har jag en helt annan, för det är inte, jag vet inte, kommer väl in kanske senare, blir lite nyare. Att där måste man ju ha en tanke om så här, hur lägger man upp det. Och, fast jag går mest på känsla där med. Ja. Men om vi kommer in... Ja. Men du har ju rätt i sak. Det är klart att det är så det funkar. Men jag har liksom inte tänkt på det. Ja, precis. Nej. Men nu kanske jag spoilar det här. Men du har ju det här skämtet som jag såg nyligen. Som jag tycker är så jäkla bra. Som ligger på YouTube. Jag spoilar inte. Det ligger på YouTube. Men ligger saker på YouTube? Ja. Fan vad sjukt. Det är sånt jag inte vet om. Ja, kör på. Det är sådär. Det är Google som äger det och sådär. Det finns massa videor och så. Ja. Men då när du pratar om någon som är så ordentlig så här och så säger så här någonting, nu parafraserar jag bara, men att det finns allergiker, men ska de finnas? Mm. Det är en jävligt bra punchline liksom. Tack. Den fick jag väl en årsvensson. Du fick den av henne? Okej. Den var jättekul. Men sen blev jag typ anklagad för skämtstöld av den. För Louis C.K. har ju också en allergi rutin som är typ såhär, typ att han är såhär, ja det är klart att allergi ska finnas såklart. Men kanske... Att de inte är så där. Ja, just det. Så den är faktiskt lite lik, men det är inte, jag har inte snott den. Men jag bara kom på nu när du sa det. Men jag tycker också att det är väldigt roligt. Mm. Eller var väldigt roligt. Ja, och men för där bygger du upp på det. För att det att du får bra betalt för det, att du bygger upp. Du pratar om den här kollegan som cyklar till jobbet och cykelhjälm. Mm. Och sen så har du någon lite fack för maten eller någonting sånt där. Mm. Och sen så måste finnas här. Jag menar, du bygger upp där. Och då tänkte jag, det skulle kunna vara likhet med en vändpunkt i roman. Du bygger. Mm. För att, skulle du bara säga att bara komma in på scen och säga, ja, man måste tänka på att det finns allergiker, men ska de få finnas? Det hade inte varit lika roligt. Nej, precis. Nej, det måste vara roligt på vägen också. Mm. Ja, men så här, skillnaden då, när, jag menar, när du, eller vad ska vi, vilken väg ska vi ta nu? Men när du började med stand-up, visste du vilken typ av stand-up du ville köra? Nej, jag hade ingen aning. Alltså verkligen ingen aning. Jag vet fortfarande inte. Jag har fortfarande ingen aning. Det blir bara det jag gör. Okej. Okay. Ja. Fast jag tycker att du är ganska... Du berättar ganska mycket om din värld. Mm. Man lär känna dig ganska mycket i poddarna. Ja, i poddarna, absolut. Och, ja. Men även på scen, jag menar, du är gravid. Ja. Din dotter heter Betty. Sådana här saker. Ja. Det måste ju vara medvetet liksom. Nej, alltså inte alls. Nej, okay. Jag får typ en tanke någon gång som får mig fnissa och så försöker jag skriva något roligt på det. Typ. Mm. Och sen så ofta så blir det ju bara att det blir kul typ i stunden och så försöker jag behålla det om jag minns vad jag sagt. Men väldigt ofta kommer jag av scenen ingen aning om vad jag sa. Okay. Och så.
Alltså det finns väldigt lite teknik att packa upp härifrån när det kommer till typ så här kreativa saker. Alltså när jag väl jobbar med den och ganska fokad. Men det är så när jag ska tänka på det efter som det är väldigt oklart för mig vad som är vad. Eller vem jag är överhuvudtaget egentligen. Men har du några så här ben som jag har tänkt på med Babben? För jag, när jag ser det så här, ah, men hon har tänkt igenom det här med Babbens ben. Liksom. Hon är, nej. Liksom, vilka är Babbens ben? Nej, men hon är från Gotland, hon är överviktig, hon är uppväxt på en bondgård. Liksom, att det är sånt där. Jag tror, alltså helt ärligt, jag tror för att vara rolig ska man tänka så lite som möjligt på sådana saker. Man kan säkert förstå i efterhand att så, här, så var det ju. Men om det ska vara roligt så måste du... det är väl olika säkert. Jag ska inte säga att det finns ett sätt. Men ibland så kanske man tänker för mycket på okej, nu ska jag skoja om det. Och jag är så här och då måste jag skoja om det. Fast det kanske är mycket roligare om du bara går ut och skämtar om en kyckling. Förstår du vad jag menar? Alltså det är inte... Jag tror man ska ta det lugnt med regler. Ja. Faktiskt. Ja, precis, precis. Så hon som inte har några alls. Det kanske är en regel. Ja, en regel är, skit i reglerna bara, whatever. Men kom ihåg att alltid skita i reglerna, för det är en viktig regel. Ja. Men hur går processen till då, när du kommer fram till en rutin? Som till det här med hon som cyklar, liksom kollegan som cyklar till jobbet av cykelhjälm, med så duktig. Ja, hur fan gick det till då? Eller bara... Alltså grejen är, jag stör mig ju på när det står skyltar som är så här, tänk på att inte ha för mycket parfym. Man bara, perfekt, jag gick hemifrån förut. Så det är jättesvårt för mig att tänka på att inte ha så mycket parfym på mig nu. Liksom sådana grejer. Och så kan jag alltid störa mig på att det är så himla goody two shoes. Och då fick jag bara, då bara gick jag och störde mig på allt som skulle vara så himla duktigt. Och det var också mitt i så här covid, vet jag fortfarande satt upp lappar som var så här, tänk på avstånd, och man bara, käften. Ja, så då var det egentligen att jag bara gjorde upp med liksom produktig mentaliteten, typ. Och då blev det vad det blev. Ja, precis. Och att jag brukar säga, driva med mina syrror mycket, så mycket därifrån. Alltså att min lilla syster Lotta liksom alltid har matlåda till jobbet och sådär, som jag brukar liksom driva med. Så, just det, just det. Ja. Och det var hon som sa, och så en liten låda bredvid för säljaren. Man bara, jag hatar det. Ja. För när du gör den då, på det här, för säljaren, då tänker jag så här, att det är ett skämt du måste ha kört några gånger. För att, jag tänkte, det är en act-out så där, som kommer efter några gånger. Eller, hur är det där? Att ett skämt kan utvecklas? Ja, alltså det gör de ju. Men vet du, den som du, alltså, jag tror är på YouTube, om det inte är råklippet. Det är råklippet. Det är råklippet, ja, för det. Vi gjorde någon sån late night stand-up, så den finns alltså både på Raw och på SVT, den där rutinen, i väldigt olika tappningar. Därför att när vi gjorde late night stand-up så var nästan allt mitt material helt nytt. Och inte särskilt bra. Men när jag körde på Raw så hade jag kört lite mer och det är lite klippt i oss där. Jag pratade lite med publiken däremellan, tror jag. Ja, hur svårt. Så jo, men jag hann ju köra det ett par år. Nej, inte ett par år. Ett år, kanske. Innan det... nu har allt mitt material bränt och jag måste ha nytt. Och i den där situationen. Alltså nu är det verkligen att när du frågar så här, hur gör du när du skriver en rutin? Och man bara, jag vet, det är det jag försöker komma på så fort jag ska gigga. För jag sitter och bara, hur var det? Jag hade någon tanke om mammografi och så bara skriver jag av det. Och tills jag bara, men ja precis, men vad, hade du tänkt något skämt då? Eller? Alltså jag har ingen aning, ibland blir det kul bara. Ja. Av någon anledning. För du ska ju gigga, vi pratar ju, du ska ju gigga ikväll nu och köra. Hur länge kör du då? 25. 25, ja. Jag har 20, så vi får se hur det går. Kanske få någonting av det här snacket. Ja, men jag gillar faktiskt att prata med publiken mycket också. I och för sig, det är alltid skönt. Det är alltid skönt tycker jag, och alltid kunna tänka, ja, ja. Men jag pratar med publiken ett tag, för det är alltid typ det roligaste i alla fall. När du pratar med publiken, brukar du ha någon ingång där? Att det är någon person eller något gäng där, vad kan incitamentet vara? Liksom? Jag försöker ha så öppen hjärna som möjligt. Så att jag går ut och så... Men det är det som är farligt då. För man är den då, att man liksom, för det är ändå något man jobbar upp. Första gången när man pratar med publiken är man ju livrädd. Och är så här, hej, vad heter du? Vad jobbar du med? Okej, hej då. Typ. Och sen så typ blir man ju så lugn. Så nu skiter jag i om de tycker jag är rolig. Alltså du vet, man blir liksom lugn med det. Men det som är då att eftersom hjärnan måste vara öppen så kanske man säger någonting...
till, alltså man bara ser någon och bara, oj, du ser ut som en våldtäktsman, vad fan är du här? Du vet, för då måste det komma, då kommer ju det bara. Och det hinner jag liksom inte tänka, så det har blivit några gånger, alltså ofta, de flesta garvar ju åt liksom, det är helt lugnt, man kan verkligen köra rätt hårt med folk. Och det är ju kul. Men, det har ju varit gånger när jag känt så här, oj vad dumt att jag sa det högt, för du vet, det var nog hennes man som har slagit henne. Fuck. Du vet. Men de har för sig garvat mycket också. Så. Ja, jag vet fan. Det är svårt. Man får verkligen... Men du säger att du ska vara öppen. Men när du går och säger så här, du är också en våldtäktsman. Då är det så att du försöker vara rolig också. Ja, ja. Men det måste vara rolig. Första tanken. På, ja. Första tanken är så här, vad kan jag säga nu som är kul? Och då måste det ut. Du får liksom inte vänta. Eller försöka komma på en bättre formulering. Eller tänka, jag har några roliga grejer som jag brukar se. Utan du får liksom, det måste bara vara studs liksom. Mm. Och då får ju det som kommer komma, vilket då oftast blir bra. Men man får också vara okej med att ibland så blir det kanske inte så bra. Kan du, alltså efter ett gig, kan du liksom bearbeta sådana grejer? Kan de stanna kvar hos dig länge? Liksom, fan, så här där, så här. Eller är du bra på bara... Men det har bara hänt två gånger att det har blivit dumt när jag sagt sådär. Och då, jag menar, då ska man med sig att man giggar ju flera gånger i veckan som du vet. Så att det är liksom väldigt ovanligt. För annars när jag går av så minns jag ingenting. Men de gångerna när det blev dumt, det sitter ju kvar. Alltså. Jag råkade fråga, det är så dumt. Jag råkade fråga en kvinna om hon hade barn. Det ska man aldrig göra. Aldrig. Fråga bara allmänt. Och de som säger ja, de pratar med om du vill prata om det liksom. Jag vet inte var, det bara kom upp. Mm. För jag pratade med dem och så vet, ser man i hennes ögon att det där var en sorg. Varför tog jag upp? Nej, för fan, det kan jag verkligen tänka på, för så ont i magen. Men där är det ganska viktigt att MC, den som är konferencier, som förbereder publiken. Det var du som Nej, men det kan vara ganska bra att förbereda publiken. Här i stand-up, det kan, vad som helst kan hända. Liksom. Ja. Och liksom, det kommer hända dumma grejer. Sådär, och, Det var det. Ja. Ja, precis. Det är bara det. Varje komiker får också se till att det funkar. That's the job. Hårt nog. Ja, precis. Men vi ska snart avsluta här. Jag brukar säga till mig att jag ser 8 minuter, så blir det lite längre. Mm. Men jag tänker på så här, du har skrivit skämt också, Svenska Nyheter. Mm. Så här, hur är den skämtprocessen där? Liksom, eller skrivande processen då? Mm. Skriver du bara för dig själv? När det produkten är klar, bollar du med andra komiker? Nej, men det är jätteroligt. Alltså, den relationen var så rolig att jobba med faktiskt. Mm. För då kanske man tar och skriver om någon nyhet som vi ska göra någon grej på. Som vi har först diskuterat i grupp. Så här, vad vill vi ha för vinkel eller så. Ibland inte, men oftast. Och sen så sätter man sig och skriver det och så blir väl det. Nej, men det är inte så att man måste. Men det är att man skriver något som har att göra med det vi har diskuterat. Och få in skämt och sånt. Och sen så har man provläsningar. Då hade man, jag vet inte hur det är nu. Så läste man igenom onsdag, torsdag och sen så såklart på fredag 2 gånger. I stor grupp. Och då liksom drar man igenom det och sen så sitter man hela komikergänget och går igenom det. Och ser till att det funkar. I flera gånger. Ja, går igenom det. Så du, liksom, om det är din grej så läser du upp så här. Nej, är det, nej utan programledaren. Okej. Läser upp. Mm. Och sen sitter komikergänget och fortsätter jobba med tillsammans med programledaren. Mm, just det. Så det var väldigt roligt att jobba med. Ja. Det är skitkul att göra saker tillsammans med andra. Jag borde skriva mer stand-up med andra. Det blir bättre då. Ja, jag tänkte precis på det. Vore inte det en grej liksom? Mm. För jag vet inte hur många komiker jobbar så, men att man blir liksom, gör en workshop tillsammans, 4 stycken. Liksom. Jo, man brukar ändå försöka få till det. Jag vet folk som säger, ska vi inte göra det? Men då ska ju folks scheman klaffa och man måste gå hemifrån. Det är aldrig kul. Men bra. Mm. Jag har ingen ordning på mina frågor här, men en sista fråga som inte är ett dugg, som är som en första fråga egentligen, men jag bara är nyfiken sådär. Mm. Liksom, när du förbereder dig inför ditt gig som ikväll då, hur är skillnaden för dig när du förbereder dig inför det gigget jämfört med när ni förbereder liksom, kafferepet? Alltså, jag förberedde mig ingenting för kafferepet.
Men så, du har inte läst texten innan? Så. Nej, det får vi inte göra. Utan vi läser den först. Nej, alltså det enda som jag har gjort är väl att jag försökt boka in en tid med Nisse och Albin och stångat huvudet blodigt mot en vägg för att de aldrig svarar. Men så det är det och så, som jag har på det med. Och sen så gör vi det bara. Men och egentligen, nu försöker jag skriva lite nytt och så här. Men jag håller på att jobba med de rutinerna jag har nu. Så att då brukar jag sitta lite med det innan om jag hinner. Men annars när jag går på scen så brukar jag ha 5 minuter innan jag ska gå på. Så försöker jag titta på publiken för att bli lite nervös. Annars förbereder mig inte mer än så ändå. Okej. För det funkar liksom inte. Alltså om man ska ha ett liv där man jobbar på dagarna och på kvällarna. Och man ständigt igång. Det funkar inte att gå omkring och förbereda sig så mycket. För allting. Utan det är bara in och så får man lita på att jag har övat så länge att det här kan jag nu. Ja, just det. Men du vet att det här, jag börjar med det här, slutar med det här eller någonting. Jag har ofta en setlist. Mm. Det här. Som du kan avvika. Och det sköna är när det sitter lite, alltså när man inte håller på att utveckla det materialet så då behöver man inte ha mig den bara. Mm. Ja, precis. Supertack. Tack själv.